Härligt. Ja, så är vi tillbaka. Solen skiner in här idag och vi ska ju snart på semester. Och förhoppningsvis ska ni också ha en härlig semester. Innan det så tänkte vi ta ett kort avsnitt där vi bara pratar om de saker och de ämnena som vi har haft uppe under våren och vad de har handlat om. Så om vi börjar titta tillbaka på ett av de här ämnena som dyker upp i många avsnitt, så är det ju AI och bottar inom kundservice då. Och om man jämför med vintras, Jan, vad har hänt under våren inom det här? Alltså intresset är fortfarande lika stort, om inte större. Det vill säga många företag och organisationer vi pratar med är intresserade av AI och bottar och planerar att införa den typen av funktioner. Det glädjande är att det har skett en tillnyktring i synsättet på hur och när man ska använda en bot. Det vill säga att man går ifrån lite grann det här som man började med, att den ska kunna svara på alla möjliga frågor, FAQ-bottar, som krävde enormt mycket träning, en massa tid och som egentligen aldrig löste ärendet. Nej. Därför att det är fler och fler företag upptäcker, och det vi flaggade för väldigt tidigt, det är att det är ett antal processer, ett antal kundärenden som oftast är dominerande. Och att kunna fånga dem och hantera dem från början till slut ger otroligt mycket mer. Så fokuserar man kanske på 3 olika ärendeprocesser eller ärenden istället för 300 olika frågetyper, så kommer man väldigt långt. Så det är kul, en tillnyktring inom AI och bottar. Det har tillkommit bättre verktyg för att träna AI och bottar. Och vi har blivit lite klokare i också hur vi ska använda tekniken. Okej, ja, intressant. Ja, vi fortsätter följa er under hösten här. En annan sak som vi har märkt väldigt mycket frågor och förfrågningar kring ute hos våra kunder, det är ju bokade digitala möten. Det ska sägas, det handlar inte om att genomföra ett Skype-möte, utan det är också lite fokus på bokade digitala möten. Och Jan, vad handlar det om? Men det handlar ju om att erbjuda ett annat sätt att möta kompetenser och resurser i företag och organisationer. Så att istället för att vi ska mötas fysiskt till exempel, som vi väldigt ofta gör, så gör man så att man tillgängliggör kompetens digitalt i form av att man har en kalender som ligger på webbsidan eller mobilappen, där kunder eller medborgare kan gå in och boka en tid och då möta exempelvis en expert digitalt. Och den här experten också då har tillgång till olika typer av digitala verktyg som skärmdelning, co-browsing, vi kan dela filer, vi kan visa filmer och foton och så vidare till varandra då, va? Och det gör att företag som till exempel jobbar med rådgivning får ju ett jättestarkt verktyg här. Man kan dela pensionsberäkningar, pensionsplaner. Vi har ett företag, vdn från Elfa, var ute och berättade om ett test man gör i Malmö här, där vi är involverade, som kunden uppskattar något enormt. Och det är att man kan sitta hemma och planera sin garderob tillsammans med en expert. Som sitter någon annanstans. Och vi har ju också en del arbete ihop med myndigheter där vi ser ett ökat behov när man nu centraliserar vissa myndigheter, tar ner kontor och sånt här. Så finns det ett ökat behov att kunna utnyttja ha bokade digitala möten. Ja, men så är det ju. Och jag menar, det är också en miljöbesparing på det sättet att man inte behöver sätta sig i bilen och resa in till stan eller till kontoret eller till varuhuset. Och det är ju också möjlighet för organisationen att virtualisera sin kompetens. Så att om man till exempel har en garderobsplanerare eller en pensionsexpert som inte har speciellt mycket att göra i en viss del av landet, så kan ju den personen hjälpa potentiella kunder i en annan del av landet. Vilket är omöjligt givetvis i den fysiska världen. Det öppnar ju verkligen upp organisationen och möjlighet att kunna utnyttja den, använda den på mesta möjliga sätt. Så där ser vi extremt hög kundnöjdhet. Vi ser extremt hög konverteringsgrad om det är så att man säljer produkter och tjänster. Men också om man är en kommun, bygglovsärenden, istället för att åka in till kommunhuset och sitta och vänta med bygglovshandläggaren. Vi kan dela kartor och bilder och filmer och så vidare. Ska man sitta i solstolen istället nu under sommaren? Precis. Om man tittar också lite annat vad vi gjort, så är det ju, vi genomförde ett väldigt trevligt event uppe i Stockholm.
där vi pratade om att bli en digital vinnare. Och det har vi nu redigerat och lagt ut på den här länken som ni hittar här under. Så det är bara till att ta del av de 5 föreläsningarna som finns där. Och sprid gärna dem in i organisationen, för att det är en väldigt bra plattform att stå på nu när man börjar om man engagerar sig mer i digital engagement i sin verksamhet. Så titta gärna på de filmerna i Hammocken i sommar. Aha. Så får ni ha det så bra, så ses vi väl i augusti skulle jag tro. Det hoppas vi. Ja. Ha en trevlig sommar allihopa. Hej då! Hej, hej.